Jag såg denna vrede första gången då jag var 12 år. Selma måste lära sig att ta en förlust. Kungen tar damen. I min barndom levde jag i paradiset. Minns du balen i Sunne, pappa? Minns du hur jag bönade och bad att få slippa? Pappa, jag ber dig. Men jag vill inte, jag vill inte. Ja, det är benet. Hon ska på balen. Hon ska dansa. Hon ska träffa en man. Hon ska gifta sig. Hon ska, hon ska, hon ska. Musiken, och jag älskade musiken. Kvinnornas vita armar runt männens halsar. Hela min kropp längtar, längtar att få bli ett med dessa sprittande toner. Det mörka håret föll ner i pannan i en mjuk virvel. De vackra händerna fint formade, munnen lite halvöppen. De mjuka läpparna. Han såg att jag såg att han såg mig. Tre väninnor, tre feer, tre sorters vänskap, tre sorters kärlek. Ett flor dolde hennes ansikte. Jag lyfte det och blickade rätt in i detta undersköna anlete. Och jag hörde mig själv säga, ni är mycket vacker. Fru Elkan. Vår vänskap förändras. Hon går inte längre före mig med sitt stolt burna huvud och med mig linkande något steg bakom. Nej, nu går jag först. Jag ville bli Sveriges största författare. Jag ville bli rik och berömd. Jag ville bli diktardrottning. Och jag visste sedan jag var 6 år att en dag skulle jag nå mitt mål.